vida. Vad ska du göra så, Elias? Du, Elias, igår råkade Vilmo göra illa dig på läppen. Du vet så ont du gjorde vad du grät. Du ska ju tänka på att du gör ont på henne med. När du vill henne gör ont på henne med. Det där gör ont, Elias. Det är ju vattnamma på det här. Ja.